Då kvar i mitten nu om han skjuter där. Ja! Visst! Det var väl nämligen så, jag tänkte samma sak, att nu har de sett att Ravelli går för tidigt hela tiden åt ena hållet. Då är det bra om han inte gör det. Ja, mycket bra gjort. Det står 3-3 efter fyra straffomgångar mellan Sverige och Rumänien.